Hej, jag heter Elin och av någon anledning så har jag aldrig påskpyntat hemma hos mig. Inte mer än ett påskris i alla fall. Men i år så tänker jag att det ska bli ändring på det. För visst borde det vara lika mysigt att påskpynta som det är att julpynta. Men för att kunna påskpynta så måste jag först komma i stämning. Och det gör jag genom att se upp påskakärringens viktigaste och mest karaktäristiska plagg. Huvudduken. Påskakärring är här och hon ska tala om för er hur ni ska påskpynta i påsk. Jag hoppas att ni kan ta mig på allvar den här hucklen. Jag känner mig rätt fin faktiskt. Jag tror att jag gillar det här. Men jag fick en kommentar för någon vecka sedan där någon undrade hur man pyntar till påsk utan att det ser lite wild and crazy ut med alla kycklingar och sånt där. Jag har inget direkt svar på det, men det fick mig att börja tänka lite och också bli lite så här problemlösar-mode. Att det här ska vi ju lista ut. Jag har faktiskt skrivit en liten lista med så här saker som jag genom oerhörd tankeverksamhet har kommit fram till då som jag vill göra med mitt påskpynt. Och då kan jag säga att jag har utgått lite från hur jag vill pynta till julen, för att jag tycker ändå att påsken och julen påminner om varandra väldigt mycket. Som jag skrivit här till exempel, vi har en statement piece på julen som är julgranen. Och vi har en statement piece till påsken som är påskriset. Eller vi har en gåva till julen som är julklappar och vi har gåva till påsken som är påskägg med godis då. Så jag tänkte att man kanske kan plocka liksom idéer från julen och ta med in i påsken. Och det första som jag vill säga som jag tror kommer göra väldigt mycket när man påskpyntar, det är färgerna. Så till julen så vill jag ju ha mustiga, röda, gröna och typ ljusblå nyanser. Och bara det att man får in typ textilier och sånt i de här färgerna eller ljus i de här färgerna gör att man får väldigt mycket julkänsla i bara det. Och då tänker jag att då gör vi samma sak i påsken. Att vi får in de färgerna som jag tycker är påsk och det är pastellrosa, gul och grön. Så jag har skrivit grönska. För till julen så har vi ju till exempel grankransar på dörren, vi har grangirlanger och sånt där. Och vad skulle vi kunna göra utav det till påsk? Och då tänker jag att man såklart kan göra dörrkransar eller kransar överlag även till påsken. Vi har också lökar till påsken, alltså alla typer utav lökblommor. Vi har grenar av alla dess slag, alltså man skulle kunna hänga grenar istället för så här girlanger så skulle man kunna lägga grenar typ över en byrå eller någonting. Jag ska testa, det kanske blir jättefult, men vi kan testa det i alla fall. Tulpaner och man ska kunna ta in en kvist äppelträd och så börjar det knoppa här inne eller någonting. Också om man tänker på julen så har vi ju så här typiska alltså figurer som hör julen till. Alltså vi har tomten, vi har granar, vi har pepparkaksgubbar, vi har snöflingor, vi har renar och så vidare. Till påsken så har vi liknande. Kycklingar, höns, kaniner, ägg, påsklilja, tulpan, lökar, blommor i allmänhet, korgar, småfåglar, bara grenar. Så att det vill jag ju också såklart representera, även fast det kanske inte behöver vara så mycket. Så det är ju sådana saker som jag tänker att man kanske adderar till sin inredning som små detaljer. Men jag tänker också att en stor del för mig till julen var att ändra befintliga grejer. Alltså till exempel så pratade jag om i förra videon att jag brukade ändra motiv i tavelramarna här. Så det vill jag ju göra till lite mer påskiga motiv. Vi har också till exempel en korg här med presentpapper som jag till julen ändrade i lite mer juliga nyanser. Nu är den här ganska blommig och ljus redan, men jag skulle kunna få in lite mer färg i den här kanske för att få den att få lite påskfeeling. Framförallt i kontor så känns det som det är jätteenkelt. Jag skulle kunna få in lite mer, nu har jag också här ganska mycket sådana färger, men påskfärger i sitt pennställ eller i sitt pappersställ. Jag har som en liten ask som jag nämnde till jul också där jag har washi tape som skulle kunna ha lite mer påskfärger. Men det här gäller ju också så här kläder på kroklist i sovrummet. Byta färgerna på de kläderna som hänger där. Och också servisen inne i köket. Jag har ju ett vitrinskåp. Som till julen så hade jag lite mer pepparkaks-tema och lite så här blått porslin där inne. Och nu skulle jag kunna välja, jag har en del gula grejer som jag skulle kunna ställa in till exempel. Sist men inte minst så finns det ju en hel del typ pyssel från julen som man skulle kunna plocka med sig.
Och då tänker jag framförallt kanske på så här pappersdekorationer, att man skulle kunna göra pappersgirlanger fast med lite mer påsktema. Jag tänker de här tomteparaderna som finns med kycklingar. Det behöver inte vara kycklingar, det kan vara vilket motiv som helst egentligen. Det kan ju också vara så här pappersornament fast som har lite påsktema som man kan hänga på dörrantag och knoppar och sånt. Och så har jag också skrivit band. För det använder man ju jättemycket till novent och julen, att man knyter band runt ljusstakar och lite allt möjligt. Så det skulle man ju kunna göra till påsk också, fast med påskfärgerna. Ja, så let's go! Kanske ändå ska börja med taveldramarna. Vad det blåser. Jag älskar att grenarna börjar slå ut när de är inne så här, för jag sätter dem i vatten. Så det blir som en så här extra grön härlig detalj typ. Jag vet inte hur man pratar samtidigt som man gör någonting. Jag fattar inte hur andra som håller på med YouTube kan det. Så min hjärna, det går ju liksom i 120 där inne hela tiden. Så jag tror att det är därför som jag håller på med så himla mycket liksom grejer med grejer. För när jag grejer då blir det tyst. Och det är därför det inte finns något att säga heller samtidigt. Det här blir snyggt. Vad tusen ska jag ha dig då? Nu har jag en stycken Inka pappersblomma som jag gjorde för ett tag sedan. Och jag skulle vilja göra fler för det är skitfint ju att ha det här i påskriset. Det är nästan egentligen så att jag inte behöver mer i det här riset som jag precis har gjort. För det är redan ganska mycket och det gröna kommer slå ut ännu mer och så vidare. Men jag skulle vilja ha fler ris för att till jul så har jag liksom haft, inte förra året men åren innan, så jag har haft två julgranar. Och jag tänker att ja, men man vill ju ha lite ris i alla rum. Eller ja, om jag inte har ris så vill jag ha lite buketter. Så jag tänker att jag kanske ska dra iväg och kolla lite vad det finns för grönt och sånt. För det gör ju också väldigt mycket till högtidskänslan.
Tänk att en sån här krans som jag håller på att göra nu kostade 500 spänn på blomsterbutiken när jag var där. Och det enda jag behöver göra är att gå och klippa ner lite sly och ta lite som jag har rensat från rabatten och sätta ihop till kransar. Här har jag gjort 2 stycken olika typer som jag har satt ihop på lite olika sätt. Så den ena sitter med ståltråd, men jag band också snöre kring den andra. Och jag måste säga att jag tyckte mycket bättre om det. För då kunde jag betsa snörena så att de smälter in mycket mer i själva kransen. Det blev skitsnyggt. Till själva dekorationen så tog jag lite vad jag hade hemma. Så att lite ägg som jag har fyndat på loppis eller ägg som jag har haft i hur många år som helst. Klippte också ut några tygremsor utav lite scraps jag hade kvar från när jag sydde huvudduken. Och klippte isär en konstblomma som jag hade hemma. Det är blommor här! Jag har alltså råkat ta in en kvist körsbär från rishögen där ute. Och det sjuka är, eller det jobbiga är, att jag hade fler av de här kvistarna. Men jag valde, för att de inte var lika spretiga, att slänga ut dem genom fönstret. Så nu är det jag som springer och hämtar dem direkt. Där ligger de någonstans. Kom igen, se till att ni lever nu. Här har vi också en. Nu är det jag som för evigt kommer veta hur körsbär ser ut innan det har slagit ut. Jag var alltså på blomsterbutiken och köpte körsbärskvistar. Så ligger det där nere. Precis som jag sa om kransarna. Så jag måste gå ner dit och kolla om det finns mer. Uppenbarligen en guldgruva där nere. Utan att jag visste om det. Sjukast också att de fortfarande levde. Kanske var de enda som fanns. Det där kan vara rätt. Men dit upp kommer jag inte. Där uppe ser det ut att finnas ännu mer. Och jag når inte. Det är synd att det är lika med livsfara och klättra i rishögar. Annars är det jag som hade varit där uppe prick nu. Där uppe också. Är det jag som har önsketänkande ögon nu eller? För alla högst upp. Jag tror att jag har placerat ut alla påskgrejer jag har nu. Jag har inte så många som sagt i och med att det är första året som jag pyntar. Kanske finns någon enstaka grej kvar som jag inte känt har passat någonstans. Men jag känner att jag behöver något mer. Jag tror framförallt att det är färg jag känner att jag behöver. Och då tänker jag att jag ska fixa lite band. För jag har inga band i rosa och så krämvitt gult. Så att jag tänker att jag ska ta lite tyg och göra lite remsor av.
Och knyta kanske någon liten rosett på någon liten ljusstake och sådär. Det här är by the way ett vitt tygstycke som jag har färgat med avokado. Det är en sån otroligt fin rosa färg. Så det måste jag göra någon mer gång. Och sen så tänker jag ju att jag har ett gäng rosa ljus och gröna ljus som jag skulle kunna placera ut också. Så nu kommer jag göra en del. Så det gör vi nu. Jag hade ju en grangirlang här i vintras. Nu tänker jag att jag kanske kan ha, som jag nämnde, någon liten gren som ligger här istället. Vad tror vi om detta? Den här grenen har jag haft i flera år. Och så ska jag köpa mig några fler tror jag, för det här är ju jättenice att ha. Alltså det här blev ju toppen. Jag har hängt upp lite så här ägg och lite band lite överallt. Och jag har ett bra gäng band kvar så att jag tänker att jag ska hänga dem i äppelträdet här utanför. På. Som jag misstänkte så var det ju jättekul att påskpynta. Precis samma vibe egentligen som till jul. För att man är ju, precis som man är pirrig inför jul så är man ju också pirrig inför våren på något sätt nu. Så att jag har gått omkring här och bara har blivit så himla glad av alla färger och sånt som jag har tagit in. Och de får mig att lysa upp inombords som solen lyser här utanför fönstret. Ska man gå och behöva skaffa sig en påskpyntslåda nu också? Jag tänker redan på hur många julpyntslådor jag har nere i källaren. Det kommer bli kaos. Med tanke på att det här är också bara början. Kan du vara med och säga hej då till allihopa? Hej då allihopa. Nej, jag hoppas att ni har tyckt att det var kul att titta på den här videon. Och om ni har gjort det så får ni jättegärna klicka tummen upp. Eller tassen upp. Och så ses vi igen i nästa video. Hej då!